Pontus! Hej Emma! Hej! Idag ska vi prata lite om hur man väljer motor till sin linjärenhet. Ja. Och jag har hört att det är 3 saker som man behöver tänka på innan man väljer. Vilka 3 saker är det? Ja, det börjar väl med att du måste veta lite vad du vill göra med linjärenheten. Du måste veta hur fort vill du köra, hastigheten. Sen vilken belastning som du har på. Och sen också precisionen. Hur noga vill du kunna stanna på olika ställen med den här? Det avgör i grunden vilken motortyp och motorstorlek du behöver. Okej. Kan du förklara lite mer? Ge något exempel kanske? Ja, om vi börjar med hastigheten. Så ser ni här att ju fortare jag kör ju snabbare roterar den här axeln där jag ska ansluta din motor. Så kan man säga hastigheten bestämmer motorns varvtal. Sen belastningen, det är hur kraftigt du måste kunna vrida på den här. Och den här går rätt tungt redan från början faktiskt. Om vi lastar blir det ännu mer av en motorstorlek. Och precisionen, det är egentligen motortypen. Hur noga kan du styra motorns läge? Det enklaste är att man bara slår av och på motorn. Men de flesta motorer och sånt här är elektroniskt styrda. Då kan du stanna väldigt noga. Okej. Ja, ungefär så. Ungefär så, ja. Finns det något tillfälle där man kan använda en planetväxel kanske? Det behöver man nästan alltid göra faktiskt. Någon typ av växel. Och det har att göra med att, som ni ser här, så varvtalet på den här axeln är ganska lågt. Man ser ju hur den snurrar fast man kör ganska fort. De flesta motorer kanske går med flera tusen varv i minuten. Medan den här kanske behöver 100-talet bara. Så man behöver en växel här för att dels få upp precisionen och också få motorn rimligt stor. Annars får den jobba väldigt hårt och väldigt långsamt. Och det är inte idealiskt. Okej. Ja. Tack så mycket för svaren. Vi hörs snart igen.